Varje år levereras merinoull på trådrullar från hundratusentals får till fabriken i Östersund, från att ha färgats och spunnits i Europa. Det första steget hos oss är sedan stickningen. Vi stickar själva vårt egna unika material, ullfrotté original. Sömmar är det mest ömtåliga på ett plagg och dessutom kan det skava när du till exempel bär ryggsäck. Därför rundstickar vi ärmar, ben och bål till färdiga tuber i alla olika storlekar. Det gör att Woolpowers kläder inte har några längsgående sömmar som kan gå sönder eller skava. Dessutom får vi mindre spillmaterial på det här viset. Vår stickningsmetod är utvecklad för att öka ullens egenskaper och få ett så funktionellt plagg som möjligt.